Elverskog heter jag och jag tog studenten från Karo 2018. Sedan dess så har jag studerat på olika folkhögskolor och idag går jag på en skola som heter Bromma folkhögskola och studerar då på deras afrolinje, en ensemblelinje. Utöver det så giggar jag i den mån jag kan. Det har varit allt från olika kyrkor till covergig till ja, att vara ute med en artist och spela sådär. Ett av mina absolut härligaste minnen på Karo, det måste ändå vara när Dan Hägg ägnade en hel gehörs- och musiklärarlektion till att reda ut ifall jag hade ridit på en dromedar eller en kamel när jag var i Egypten. Karo gav mig en ovärderlig grund i mitt musicerande. Inte bara det att de lärde mig att musik faktiskt kan vara ett yrke på riktigt, utan även vilken roll jag har som musiker eller vilken roll jag har som gitarrist i en ensemble. Det är en lärdom som är värd väldigt mycket. För att lärarna är helt fantastiska. Det finns en gemenskap och en sammanhållning mellan dem som inte går att blunda för överhuvudtaget. De har så himla roligt på jobbet och bjuder på sig själva och det speglar av sig på eleverna. Vill du hålla på med musik eller satsa på musiken, då rekommenderar jag starkt att överväga Karolinska gymnasiet.